Här kommer ännu en finsk byggd maskin. Ponze Elephant King är Ponzes största skotare. Företaget grundades 1970 och är skogsmannen Einari Widgrens stora verk. Han gick bort 2010, men företagsledningen driver Ponze i hans anda. Mats Jansson och vi är i Gimo i Uppland då, en mil söder om Gimo. Det är en Ponze Elephant King. Den har gått 2600 timmar nu. Vi fick den strax före jul och det går på 21 kubik räknar vi när vi har fullt med timmer och 18 på massaveden. Ja, det har räknats som 20 tonare då tror jag. Ja, det är en massa, men antal hästar vet jag inte. Räcker till. Han har gått väldigt bra. Mycket bra kran. Stor grip. 0,50 grip. Och det är rätt så stort i de här sammanhangen. Men det är ju band runt om då. Och det är ju det är väl mest för att skydda mark och däck då. Både och där. Sen blir han lite stadigare med då. Ja, det var ju en 19-10 John Deere före den här då. Och före det var det en 15-10. Så vi körde lite gallring då med. Den gick ju att variera bredden lite, men sen var det bara hyggeskörning då. Ja, det är ju kartan över området då. Som man ser, först skördan har ju kört de där rosa. Och det är jag som har kört de där röda då. Och det är väldigt bra om man kommer på ett nytt ställe och det är mörkt. Och även om det är stoppvägar så ser man att man inte kan komma med last då. Utan man måste vända på vissa ställen. Det här är till torkarbladen. Höger, vänster, fram och bak. Och det här blir ju till intervallen då. Där är arbetsvarv. Där är ettan, tvåan, trean. Det är växeln bara. Hög och låg. Och så är det diffen där. Tror jag. Jag har aldrig använt. Och det där är också torkan. Ett slag då kan man slå där. Styrning. Det är kran. Och här är växel fram och bak då. Friläge. Och det där är om man vill ha upp lite information på datorn där då. Grinden upp och ner och fram och tillbaks. 8 ljusdrifter, man kan koppla ur bakhjulsdriften.